Tjena! Ja! Kul att ses! Long time reunion. Ja! Vilken... Hej! Hej, det här är Odlan. Jaha! Vilken har... Jag vet inte vilken det är av dem. Herbert. Herbert? Pappa vet ingenting. Jaså? Det är för många ugglor att hålla reda på. Gillar du ugglor? Ja. Ja. Hur många har du? 8. Såna, ja. Men totalt har du nog 50 eller något. Är det så? 20. Tror du? Oj! Till slut. Oh. Efter ett år eller någonting. Ja, det tog lite tid. Och du har en sån här, ja, sån adapter. Det är ju alltid bra också. Ja. För videokameraband. Och sen är det... En fjärrkontroll, en Samsung-fjärrkontroll. Häftigt. Ska du se maskinerna också, eller? Då går väl på sig sönder kanske, eller? Ja, det, känns som det är inte värt. Nej, det är nog inte värt. Det låter det också. Samsung-tv ser smutsig ut. Det här är ju backup då, har vi förstått. Ja, just det. Lite backup-grejer på sig. Ja, men vad bra. Men de här är körda i Värmland då, eller? Om de är... Är de använda i Värmland? Ja, tyvärr. Nej, jag ska bara... Nej. Det går bra. Jag tror det går bra faktiskt att använda sånt från Värmland. Vi hoppas det. Ja, tack så hemskt mycket. Och vad heter din kanal? Kapten Uggla Gaming heter den. Ja, och den ska man subscriba på. Ja, vad handlar din kanal om? Gaming. Om gaming? Och experiment. Om gaming och experiment. Ja, gå in där och kolla om ni är nyfikna. Så, nu är jag på väg mot Göteborg. Eller Kortedala rättare sagt. Skall hämta cirka 200 videoband hos en tjej som säger att det är mest ZTV på de där videobanden. Och det är väldigt synd att jag tyvärr inte kan lägga upp ZTV-grejer på YouTube. Men det är mycket MTV också, det kan jag lägga upp. Så... Ja, det ska bli kul att gå igenom den här banden i alla fall. Och det kommer bli hög nostalgifaktor, hoppas jag. Ja, det blir en enman road trip här. För en gångs skull. Så, nu har jag varit i Kortedala och hämtat ungefär 200 videoband. Med mycket, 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 mycket musik. Och det ska bli otroligt intressant att gå igenom det här. Och nästa stopp kommer bli förmodligen Hisingen. Hisingen Island. Nu blir det väldigt fint väder. Det ska bli... Vi har varit mulet och grått hela dagen. Så det ska bli jättegott att köra i... Nu blir det mulet igen. Skit också. Jag skulle säga, nej, jag ska köpa en stereo, en Samsung stereo till min minsta pojk Melker. Så jag har köpt med mig, eller jag har tagit, jag kan inte prata, jag har tagit med mig en vinylsingel. Jag tog med mig en CD-skiva, bara tog en random skiva hemifrån. Ett kassettband för att testa stereon. Måste kunna spela, om den kan spela upp och kunna spela in. Annars vill jag inte köpa den. Och sen nästa stopp kommer bli Majorna efter det. Då ska jag lämna tillbaka videoband till min kompis Anlis. Så. Jag har fått en kaffe och vin och ett vinerbröd på det stället att hämta videoband. Så det var ju väldigt schysst. Och sen efter det så ska jag hämta 300 videoband i Trollhättan som jag ska få. Och efter det så ska jag kolla på fotboll och bara slappna av. Sen är roadtrippen klar. Nu är jag framme i Majorna. Och
Jag kan ju säga att det var en total flopp med den här stereoanläggningen. När jag skulle prova... Jag kan filma mig. När jag skulle prova skivspelaren så startade den inte. Alltså den snurrade inte tallriken. Då upptäckte vi att remmen hade halkat av. Så då försökte vi sätta på remmen igen, men vi misslyckades. Vi höll på säkert i 20-25 minuter med att få på den. Men det var så tajt så att man fick inte på den. Och vi försökte använda en krok. Men i försöket att använda kroken så gjorde det vi så att den gick av remmen. Och då tänkte jag så här. Om jag får den mycket billigare, hela anläggningen, så köper jag den. Och då kom vi överens om att jag får den för halva priset. Men då vill jag prova kassettbandspelaren. Och den funkar inte. Men CD-spelaren funkar i alla fall. Men jag köpte den inte. För det var för mycket som inte funkar. Och det var en timmes arbete och bensinpengar i massor. Helt i onödan. Men nu ska jag hem till min kompis Anlis i alla fall och lämna tillbaka videoband som jag lånat av henne. Och kanske fika lite eller något dylikt. Och bara slappna av innan jag åker tillbaka till Trollhättan för att hämta en massa videoband på ett ställe. Äntligen fram i Trollhättan. Och här har jag cirka, vad kan det vara? 200 videoband. 250 kanske, något i den stilen. Massa goda grejer. Vi är så himla nyfiken. Jag måste kolla en gång. Öresundsbron. Hoppas det är invigningen av Öresundsbron. Det fick jag en fråga i förrgår om jag har den. Bra om det är det. Briljant. Nej, nu måste jag hem och kolla fotboll. Och äta mat. Jag har inte ätit någonting på hela dagen. Förutom ett vinbröd. Ja, nej, jag måste slita mig från det här.